Hej och jättevarmt välkommen tillbaka till min kanal. Idag vill jag ställa dig frågan, gör du livet till ett stort och svårt projekt? Det är nämligen så att många av oss har en gång i tiden blivit lärda och har fastnat i tron på att livet ska vara svårt. Att livet ska handla om kamp. Och om det inte är svårt, utan det tvärtom går lätt för oss i livet, ja, då är det precis som att det inte är riktigt lika mycket värt. Känner du igen dig i det här? Det är precis som att när vi strävar och är duktiga och får kämpa för att komma dit vi längtar efter att komma, så premieras det lite mer. Det är precis som att det har ett större värde om det innehåller ett visst mått av kamp, blod, svett och tårar. Någonting jag fick lära mig en gång i tiden av en naturläkare, det var en fantastisk ramsa som jag brukar försöka minnas när jag upptäcker att jag själv är i kamp och strävar och kämpar för att åstadkomma någonting i livet. Och den här lilla ramsan han lärde mig var: rätt är lätt och lätt är rätt. Och vad betyder då det? Jo, det betyder att när saker och ting går med lätthet, då är de rätt för oss. Så det här handlar alltså om att helt och hållet vända på steken och tänka tvärs emot vad vi har blivit lärda och vad vi går och tror på. Nämligen att när saker och ting går med lätthet för oss, det är då vi faktiskt är på rätt väg och inte tvärtom. Och det här kan faktiskt kräva en hel del träning, självinsikt och att vara lite detektiv på sig själv för att upptäcka när man faktiskt använder det här tunga tankesättet och bara fortsätter att kämpa och kämpa och strida fast allt runt omkring en rasar och det bara blir problem efter problem efter problem som uppstår. Och så har vi den här fixa idén att nej, men detta ska jag åstadkomma, no matter what. Att då faktiskt påminna sig själv om att det som går med lätthet är det som är det rätta för oss. Att ha det som ett riktmärke i livet. För det är nämligen så att när vi är i kamp och strävanden och duktighet, då är vi i djup kontakt med vårt ego. Och vårt ego är våra inlärda mänskliga rädslor. Medan när vi gör någonting med lätthet, knappt utan att ens tänka på att vi gör det, vi bara gör det och upptäcker att wow, jag har skapat något fantastiskt här, eller människor tycker om det här, eller det här, den här dealen, vad det nu var för någonting, gick så här lätt. Ja, då är det faktiskt så att det är vägledning från vårt inre eller vår själ, som man kan kalla det, som har guidat oss. Så nu blir min utmaning till dig att börja använda dig utav den här ramsan. Lätt är rätt och rätt är lätt. Stort lycka till! Kommentera gärna här under vad du tänker om de här sakerna. Och om du tycker att det är någon som behöver se den här videon, får du väldigt gärna dela den vidare. Glöm inte att trycka på prenumerera-knappen så ses vi i nästa video. Hejdå!